Ja, nej, men vi tänkte väl springa runt och ställa lite frågor här till människor i Borås idag. Och ja, då företrädesvis om vad de nu tycker om att Sverige är på väg att bli ett av världens första kontantlösa samhällen. Så häng på! Ursäkta! Hey. Är det Socialdemokraterna? Ja. Får vi ställa en fråga? Ja, perfekt. Ja, ja, nej, men så, vad tycker vi nu om att Sverige är på väg att bli världens första kontantlösa samhälle? Jag gillar inte det. Det är för många som behöver kontanter fortfarande. Som inte kan hantera kort. Men, och är det inte liksom ett problem? Alltså, om man tar kontanterna från oss så är det ju privata intresse idag som kontrollerar den, alltså betalningsinfrastrukturen som betalningsströmmarna rör sig över när vi använder våra kort så att säga. Om de tar våra kontanter, då sitter vi ju egentligen fullständigt i knät på privata intressen, inte sant? Du har alldeles rätt, det gör vi. Ja. Hur går diskussionerna inom ramen för partiet? Eller är det här ingen fråga som diskuteras? Nej, jag har inte diskuterat den. Alltså, det är ju ändå lite oroväckande att ett av våra större partier inte ens har, liksom, har diskuterat... De kan ju ha diskuterat den på en annan nivå. Ja, ja. Men alltså, det är ju ändå alltså, här nere från rötterna. Man måste lyfta en sån fråga, är det inte så? Ja, men vi kan inte lyfta alla frågor. Jag brukar säga det, då blir det väldigt tjatiga. Den är viktig. Och självklart, när vi får frågorna till oss så tar vi tur med dem. Mm. Vem är det som kontrollerar telekominfrastrukturen i Sverige då? Ja, det kan man fråga sig. Det är, får jag lov att säga det, det är de som har pengarna som sitter på dem. Ja. Ja. Alltså, Ericsson är ju ganska kända, till och med faktiskt på global skala, vad gäller telekominfrastruktur. Så är det ju. Skulle du kunna... Telia och några till. Ja, det är jag. Och är inte... Nej, men blir inte det ett demokratiunderskottsproblem i så fall om vi tillåter den utvecklingen? Du är ju ändå politiker här och ja... Det är ju ändå en fråga som berör liksom. Det är liksom inte riktigt min fråga, om jag får säga så. Ja, just nu jobbar jag intensivt med skolan. Jag är HBTs ordförande. Så. Mm. Ja, diktatur verkar ju inte vara sådär jättekul utvecklingsriktning för samhället i sig. Det, så här, och jag menar, privata intressen som profiterar på krig och vapen och så vidare, som sitter i kontroll på den telekominfrastrukturen, det känns ju oroväckande faktiskt. Vi har jättemycket att ta i. Ja. Men vi kan inte ta i alla frågor, hur gärna vi än skulle vilja. Men, alltså, är det inte en... Då blir det en diktatur. Man kanske ska gå över till det. Och om vi inte berör den här frågan så blir det ju diktatur. Det är egentligen det jag försöker säga här. Alltså... Men vi har så många frågor vi måste ta i. Ja. Men är inte det här liksom en mer vital fråga egentligen för hela samhället? Alla tycker det är så. Men... Vi har inte diktatur, vi har byråkrati. Värre än diktatör, ärligt talat. Så där är vi. Men skulle man inte kunna... Diktatur, så det kan man demonstrera mot, men byråkrati, vi kan inte demonstrera mot. Alltså, är det inte det ett problem? Det är det största problem här i Sverige. Byråkrati. Så enkelt. Man når liksom inte upp till toppen helt enkelt, oavsett. Inte ens politikerna. Inte en dam, så. Nej. Det är så. Det är våra största problem. Då ska jag åka till Spanien. Då måste jag tigga för att jag ska ha kontakt. För att det är inte säkert att fungera mitt kort. Åker jag till Grekland, det är samma sak också. Vadå? Vad vill ni ha? Är det inte så att bankerna idag, de skapar ju 98%. Alltså de privata visst, bankerna. Ja, visst, ja. Varje krona du betalar för det här. Ja visst, det är det. Varje krona du betalar för det här. Så det är en ekonomifråga faktiskt. Det är det inte för att det är ett bli säkerhet eller någonting. Absolut inte. Ursäkta att jag lägger mig i det här, men jag förbannar. Ja, men det, är det så. Det är det så. Att vi har byråkrati samtidigt också. De hittar bara små vägarna bara för hur de ska mjölka oss. Så swish. Du ska swisha en krona. Då betalar en krona mot det här. Nej, så... det är bara mot företag. Nej. Än så länge, ja. Än så länge, det kommer så. Ska du swisha 100 kronor, då är det en krona. Ja, vad fan. Vi får ju en ny valuta nu, vi kan väl köra med den då? Ja, alltså, återigen, så idag är det ju så att alltså, 98% av den cirkulerande penningmängden i samhället skapas ju faktiskt av privata affärsbanker.
Och det är ju räntebelastade krediter, de är ju belagda med räntekostnad som inte skapas vid lånetillfället. Och det innebär ju att alltså, våra pengar föds med ett underskott. Ja, och i och med att alltså, det går inte att bedriva någon politik utan ekonomi. Och om privata intressen sitter i kontroll över ekonomin, då har vi ju faktiskt inte demokrati. Nu ska jag säga så, jag ska vara helt ärlig. Den här frågan har vi fått några gånger i sommar. Men vi har fått några frågor till. Och då har vi valt skolan istället nu. För att vi får inte ordning på någonting om vi inte får ordning på de små i skolan och får ordning på skolan. Men alltså 1944 här i Sverige så införde man ju det som kallades den tyska skolan med Führer och Red. Alltså samma skolmodell som man hade haft i Tyskland, Nazityskland, upp till andra världskrigets utbrott så att säga. Det är jättemycket fel. Det är inte det, det är attityderna i skolan. Jag sitter som ordförande HBT och det är fruktansvärt mycket utav de problemen som finns i skolan idag. Mm. Och det måste vi få bort. Men varför förutsåg man inte från politiskt håll konsekvenserna av förd politik i så fall? För jag menar, det här kan ju inte komma som en blixt från klar himmel kan man ju tycka. Det kan jag ju hålla med om, att det kommer inte från. Men man har trott, man har varit grön ska jag säga, och trott att det har varit bra. Och då har vi... Dålig ledning man råd. Ja, jag erkänner det. Och det är ju inte bara vi, det är tyvärr alla partier. Har ju samma attityd. Ja, alltså den insikten har ju slagit oss mer en gång. Du är inte den första vi ställer frågor kring just ekonomin och så vidare. Va? Men ja, nej, men alltså det är väl lite tradigt ändå liksom, när till och med våra politiker själva får börja erkänna att vårt politiska system det har nått sitt bäst före datum på något sätt. Ja, ja, det måste vi väl. Vi är ju människor. Ja, ja. I grund och botten. Ja, ja, ja. Visst, ja. Ja, vi måste... Jag tänker att du kan inte allt om alla grejerna heller. Eller? Jag är jävligt bra på ekonomi. Jag är ekonom, men det är ju min enan alltså. Det är inte den stora. Men alltså återigen, så är det inte det här en fråga som du rimligtvis borde dra upp med dina partikamrater och kanske försöka lyfta du vidare uppåt? Jag har fått frågan först nu, i sommar. Och vi jobbar till och med i sommar. Och vi måste ta den här andra frågan med barna och skolan. Först, jag ska lyfta den här frågan. De ska få den på bordet till nästa styrelsemöte i augusti. Jag lovar. Ja, jag tar det på orden. Ja, så. Ja, tack så mycket. Hej. Ja, alltså, det var väl en trevlig tante. Men man märker ju ganska tydligt att våra politiker de har alltså för dålig koll. Och du vet, när de ändå vill... prioritera skolan, som i det här fallet när jag förklarar att vi är på väg mot diktatur som en konsekvens då av hur våra pengar skapas och att man försöker ta våra kontanter så att säga. Och man ändå liksom tittar allra längst ner i stegen känns som det så här. För visst måste vi ha ett fungerande skolväsende, men vad betyder det om vi sitter fast i en finansiell diktatur och vem bestämmer i så fall vad skolväsendet faktiskt ska gå ut på?